Flytta bettet lite grann. Så ja, upp med blicken. Ska det vara 15 eller 20 meters? Här var den lite liten. Bra där. Bak, precis, snabb i handen. Ja, bra. Och så ny innersida i hörnet. Ja, rätt. Bra. Rätt där. Bra. Lite snabb i handen där i igångsättningen så att du inte får att hon slår upp med huvudet precis då. Utan att du fångar upp henne lite snabbt där. Bra. Nu tar vi det igen.